Shahin, berätta, vad är problemet här? Det är en fet jävla spindel i min väska. Är det en fet spindel i din väska? Jag ska ambusha min väska nu. Shahin, på riktigt, vad har hänt? I'm gonna ambush my bag. Spider of hell, get out! Vad händer, Shahin? Jag måste få ut den här... Briefa lite här, vad är det som hänt? Det är alltså en spindel i din väska, eller? Det är flera spindlar. Hur många spindlar? Vad är frågan? Det var en sån här fet spindel som... Niklas, nej Johan, jag svär vid allt. Det var en sån här stor spindel som hoppade bara. När jag tog ut min väska, hoppade den ut och bara sprang under sängen. Tjej, spindlar hoppar inte. Jo, den här hoppade, det var en hoppspindel. Nej, Johan, ta mig inte nära dig. Johan! Johan, den var stor! Vänta, jag ska sova där. Jag kommer krypa på dig under kvällen.